Välkommen till Cinderella. Först vill jag tacka vår dansande personal. Och sen vill jag få lov att presentera mig. Jag heter Manfred, jag är kryssningsvärd och jag kommer ifrån Norge. Varsågod, Kiki. Hyvää iltaa kaikki uudet matkustajat ja moi taas kaikki vanhat tutut. Meillä on tässä nyt Welcome on Board Party menossa ja tässä on Manfred, meidän risteilyisäntä. Hän tulee Norjasta ja minun nimi on Kiki ja minä tulen Suomen Turusta. Ja mikäs nyt on Welcome on Board Party? Ja jag tycker det första vi ska säga är att sluta röka så här mycket.